Hail. It's about time. Vad är det när man trycker på Alt F4? Jag kunde vara alltid bort. Alt F4? Nej. Det är en bra shortcut. Får jag göra vad? Jag vet inte. Vi gör, är det allt någonting annat? Jag vet inte. Och han är AFK. Döda. Vad har vi? Jag tror Rengar blir först. Nej. Nice! Jävlar vad du går lock och bandocko. What? Hur missar alla? Det där är väldigt jobbigt. Har du det där också? Åh! Oh, han är död, Tommy! Han är död! Leave him alone! Oh, nice, nice. Han missade kul. Helvete. Oh shit. Hur fan missade han den där? Oh, nej, visst. Han var med sånt. Kom igen då! Dö! Yes! Åh, oh, fnäcka så jävla bra! Du är så jävla bra! Åh, oh, det är så jävla värdat. Åh, oh, det är så jävla värdat, men här dyker vi. Let's go! Det är så bra, toppen. Jag toppen. Fan, han drog in mig för sista tower shitet. Oj, jag får öva på den. Bra, bra. Jag vill fixa en tomme bra med. Min, yes. Jag är på där. Åh, jag ser jag kommer. Nice. Oh my god, vi kommer. Oh my god. Fan, sorry, jag bara chasade för mig tar det. Ja, fan, vad är det fan? Ulten uppe. Har vi det igen? Oh, dö bara. Åh, oh, jag kommer. En skuld på vägen. Kommer du bort, kommer du bort. Sticka eller? Tänker jag ut. Okej, hoppa. Oops. Alla var ju i buskan. Lol. Let's go, Hulk. Let's go. Åh, oh, han kommer tillbaks! Slå på dem! Oh my god, vad där är det! Det var nice att få level 16. Där igen. Oh, you fucked up now, son. Ta en vägen. Oh, nu fuck. Är ni fan scared, tror jag, alltså. Oh, let's run! Hit the run! Åh, oh, vi slåss här. Pappa ult allting. Oj, oj, oj. Nice. Kom in clutch smite nu. Vilken är han kör? 850. Jajamän.